Patrik. Titta. Tja, hej. Ja. Det är min gode vän faktiskt. Och inte bara det, han är samlarvän också. Så. Ja, är det någonting du vill visa nu direkt här så du måste highlighta? Ja, jag vet inte vad vi ska börja med riktigt så. Jag är född i slutet av 80-talet. Så rätt mycket av de här serietidningarna som jag fick i andra hand och så. Det var jättemycket karaktärer och reklam för figurer som man kanske inte hittade i butikerna och så längre. Men jag hade ju liksom inte, jag vet inte vad man ska säga, den förståelsen för hur marknadsföring och att saker kom och gick. Utan jag tänkte att det här måste ju gå att hitta i leksaksbutiken. Så det var ju väldigt mycket så här som man såg och gärna ville ha när man var liten. Men som man liksom aldrig hittade. Så det har ju varit en stor behållning liksom att få komma över de figurerna som man så gärna ville ha när man var liten. Det var ju liksom en helt underbar känsla liksom då när man fick en komplett Scorponok till exempel. Och verkligen kunde se den i all sin härlighet. Men det är en väldigt skön känsla på något sätt liksom att kunna återkoppla liksom och göra klart det på något sätt. De här känslorna liksom att ja, jag fick den till slut liksom. Men sen blev man ju klar med det ganska snabbt och så blev det ju mer och mer och mer. Och från början kanske man tänkte att jag vill köpa in de som jag hade som liten och som jag inte har kvar. Och sen alltså de jag då inte fick men ville ha. Och sen blir det, jag köper allt jag kommer av. Så att ja, det kan vara svårt att begränsa sig. Vilken var den första du köpte nu sen du började samla på riktigt nu som det är nu idag? Scorponok. Varför köpte du den först så? Det var en sån som vi köpte på eller som jag fick köpt på en loppis när jag var liten, begagnad. Och då hade jag den liksom bara själva kroppen utan några inga delar. Och den hade jag ju kvar också i och för sig rätt länge, men det var efter jag hade pluggat så liksom och började jobba och jag hade lite pengar över så liksom, och så dök den upp på Tradera och då kände jag liksom att ja, men den har jag liksom alltid velat ha komplett så liksom, så att, men det var ju typ för 6-7 år sedan eller? Ja 5-6 år sedan någonting måste det vara, absolut. Så den var väl nytändningen så liksom kan man säga. Häftigt då. Ja, absolut. Men är inte den rätt vanlig annars egentligen? Jo, kroppsmässigt. Ja, absolut. Delarna är ju huvudet är ju rätt dyrt så liksom. Alltså det är inte svårt att få tag på en komplett och det är ganska lätt att hitta lösa delar så också liksom. Men då är det ju kul att den är så stor är rätt billig jämfört med... Alltså den kostar ju en del, kanske alltså komplett så jag vet inte, allt mellan 1000-lapp och 1 500 eller någonting som man får på minut för. Jag tror jag betalade rätt mycket för den. Men alltså sett till, alltså det är en väldigt populär figur så liksom. Ja, den är ju där verkligen. Ja, och det är liksom så här, säkert många som hade den och han har en rätt framträdande roll i serietidningarna så också. Det är en väldigt populär figur och en väldigt rolig leksak. Och det är många som vill ha den liksom, så kanske inte bryr sig om så mycket annat. Nej, så liksom, men då får du ta fram den nu och göra en skorpion och pengar. Nej, inte mig. Nej, så att det var väl den och sen köpte jag ju och Takaras officiella utgåva på Fortress Maximus då också. Ja, den är ju snuskig den. Ja, det är rätt fin. Så att det var ju den största som de någonsin hade släppt fram tills några år sedan. Vad så? När de skulle dräcka det med Generations-linjen. Ja, men det är en riktigt ståtlig pjäs. Ja. Lite dammig ser ut som det gör inget. dags att åtgärda kanske. Vad fan är den här orange? Han ser ju för jävla... Wheelie, ja, för jävla ful. Det ser ut som en sån här klostermunkvallon. Ja, men verkligen. Alltså, jag vet inte, det kanske knappt finns någon fulare. Är han religiös tror du? Mycket möjligt. Säkert någon sån här suspekt sektliknande. Riktigt cool ändå. Ja, lite cool i filmen och i tv-serien så liksom. Så eller han rimmade ju på allting han sa liksom. Nej. Jo, så wise man. Ja, han var väl en liten sån här han skulle väl vara en yngling i serien liksom. Jag kommer inte ens ihåg. En fin plast det var det, skenen. Ja, så var det. Just det. Fånga på film när du tittar. Och det är en sån gnuggis där va? Ja. Ska den bli... Ja, vi kan se om den fungerar. Jag kanske gnuggar för lätt.
Nej, det kommer den ju. Ja, en autobot också. Ja, det var ju så. Pretenders ligger mig rätt varmt om hjärtat också. Och det är ju de här, ja jag vet inte, alltså många av de här Die Hard-fansen tycker liksom att det var början på slutet för Generation 1. Att det liksom blev sämre och sämre sen efter det. Och det är ju liksom, tanken är ju liksom att robotarna gömmer sig i skal som ser ut som stora människor eller monster. Och kan hoppa ut och slåss tillsammans och så då liksom. Men jag tycker ändå de har någon sån här charmig känsla över sig. Ja, visst är det. Ja. Jag har alltid sagt att jag får den här 60-70-talskänslan. Ja, det ja, absolut. Så jag har försökt att komplettera det så gott det går. Det finns ju någon Japan-exklusiv och sånt där också. Jag var inte den där jävligt svår, den här längst in till höger. Ja, det är ju en av de som bara släpptes i USA och Italien. Italien? Ja, Italien, det var ett företag där som mer eller mindre släppte, inte allt, men väldigt mycket. Så Italien fick dels de i övrigt USA-exklusiva pretenderserna och sen fick de en del av de Japan-exklusiva figurerna också. Så jag har en av 3 i Decepticons. Finback där inne. Hittar han Finback där? Ja, precis. Är han fisk eller? Ja, något åt det hållet i alla fall. Men det måste väl vara något hajaktigt eller fiskaktigt. Ja, vad kostar en sån om man ska tänka på det i framtiden? Man ser. Alltså de kompletta Decepticon USA-pretenderserna är väl typ runt 1000-lappen på eBay så liksom i alla fall. Och om man hittar bara skalet, hur ska man tänka då? Alltså jag skulle, alltså man 100-ring eller så. Ja, det är så ja. Det blir så dyrt att komplettera i efterhand. Ja, det är klart. Men jag försöker alltid, alltså när jag köper någonting så liksom försöker jag ändå tänka liksom att jag betalar det som jag vet att jag kan få igen på det då liksom. Så att jag försöker alltid ha det i åtanke så liksom, så att man begränsar de här impulsiva köpen lite grann. Så. Då kan det gå jävligt fel ju. Ja, det blir ju rätt så. Så var det ju mycket i början, inte mycket i början men... Ja, men så är det med det flesta. Man köper det planar ut liksom. Så, ja, precis så. Då hittar du din strategi sen. Ja, precis. Så det finns ju, men alltså en del av de här pretenserna som Bludgeon och Thunderwing var ju rätt framträdande i serietidningen i slutet. Ja, det var ju någon tidning du hade här va? Den ja, där har vi Bludgeon. Det är en, ja, den där ja. Precis. Så det är ju, ja, det där är ju Marvel UK gav ut sin egen Transformers-tidning med unika storylines och äventyr och sånt där liksom. Så det finns rätt mycket bra grejer som kommer därifrån. Och deras här lead writer tog de över till USA-produktionen i slutet av köret där också. Samma förman som var i Sverige här förra året på just det. Retcon. Ja, vi ska ju på Retcon nästa år. Ja, det är tanken. Ja, det är tanken. Så att, ja, de här är riktigt häftiga, typ skelett-samurai-robot. Ja, hur cool kan det bli? Ja, liksom. det liksom det. Ja. Min favorit-Transformers-figur skulle jag nog få säga är Raiden. Den här tågfigursgestalten som är uppbyggd av 6 stycken mindre tåg som också blir robotar som kopplar ihop sig till en stor gestalt då helt enkelt. Och den tycker jag är väldigt häftig och jag hade ingen aning om att den existerade förrän jag vet inte hur många år, men alltså när jag var liten så hade jag ingen aning om den. Den är riktigt häftig och riktigt bra designad på alla sätt och vis. Så det är en riktigt häftig figur. Nu om detta? Ja, det var ju väl i och för sig det senaste nästan tillsammans med Micromaster som släpptes i Generation 1 kan man väl med något undantag kanske, jag kommer inte ihåg riktigt, men ja, det var väl lite nådastöten så kanske då liksom med Transformers som inte transformerar sig liksom.
Men är det fel att säga till en Transformers-samlare att det känns billigt? Nej, men det var alltså, jag vet inte vad det var, om det var alltså rörlighet så de satsade på där i slutet, men det blev ju riktigt snygga karaktärer så liksom. Det är jättehäftiga. Och jag tyckte de var rätt roliga när jag var liten. Ja, de är jättevackra. Liksom, det är min enda symbol. Men en har jag väl sålt till dig, vad är eller? Ja, jag köpte Bombshell via dig i alla fall. Vad kul. Precis. Han är en av de Europa-exklusiva, de stod här på Föräldraraden. Och de är ju lite svårare att få tag på. Så även här i... Det är så då? Ja, det är inte så jätteofta. Det ser ut som Trapper från He-Man. Ja, det är samma färger. Ja, det är det. Precis. Men det var ju en som du fixade till mig som jag hade som min barndom. Han med gula taggar till fötter, va? Gula taggar till fötter. Det här, jag vet inte. Var det en Action Monster? Ja, det är, nej, guldiga taggar han. Ja, Snarl. En Dinobot. Jag började nästan gråta när du gav den till mig. Nej, men det är väl i och för sig en av de tråkigare om man ska vara riktigt objektiv. Så, liksom, men vad heter det? Nej, jag är riktigt Grimlock där. Han var ju med, hans Action Monster-form var ju med i serietidningen på slutet där. Han var det? Ja, Optimus Prime var med i sista numret också. Men om man tittar på alla så är ju den oftast som sticker ut den längst upp till vänster. Shockwave? Ja. Ja, han är ju riktigt, alltså där ser han ju verkligen ut som, det gjorde i och för sig den första leksaken också. Men det var väl den första, den andra versionen av någon som släpptes i och för sig bara. Det var den första leksaken och sen kom den här på slutet då liksom. Ja, det är så snyggt detta. Ja. Och du ställt upp det där sidprofils. Det är den, vad heter den nu igen? Den stora? Ja. Six shot. Ja. Jag blir så ledsen att ta sönder alla egentligen så jag knäckte ju. Ja, en av piggarna. Ja. Så det min är också knäckta. Men det var den ju när jag fick den. Ja. Så alla Transformers-samlare skyller alltid från sig på andra de tar sönder alla. Ja, precis. Ja, lite mycket. Någon enstaka jag har lyckats med faktiskt. Guldpiggen? Nej, de har jag haft the utmost respect för. Jag hade ju Skyquake när jag var liten. Ja, just det. Men du visade mig för länge sedan man kunde trycka så man såg lasrar och grejer. Det är Truck-Ons, eller Lightformers. Jag har 3 av 4. Just det är den beigea där du tipsade mig. Ja, precis. Den har ju... Fan, den fick jag nu i veckan, den blå där. Alltså, ja, jag köpte den rätt nyligen också. Men jag saknar i den här staven. Ja, okej, ja. Ja, nu, ja. Nej, men det roliga var att jag hittade kanonen på eBay. Rätt billigt då, en 100 typ eller någonting plus frakt. Och sen några veckor senare så var det Jenny i Transformers-gruppen som hade planet då till salu. Så då fick jag köpa det också. Och då hade jag en komplett inom loppet av 2 veckor typ. Så att, men tänk den här, en jävla leksaksskräplåda. Ja, absolut. Ja, men det stod ju typ Transformers Binoculars typ. Det är så, ja. Så att det var ju... Men jag tänkte bara på staven. Det ser ut som en galge liksom. Ja, men det... Så liksom. Det är inte lätt att veta vad. Och den är värd en 100 eller vad? Hade jag saknat den så hade jag betalat en 100 för den. En jävla pinne. Ja. Fan vad fräckt. Men sen går ju delen i 2 delar. Ja, just det. Nej. Men finns det bara 3 fordon? 4 stycken. Jag saknar det andra flygplanet. Jaha. Så den... Fräckt. Jag var lite ute efter. För den där bilen, den fixade jag för ett tag sedan också ju. Ja. Men alltså de färgerna, man tänker, men jo! Ja, men jag vet inte om det är just för att det är en jeep liksom det här. Och en desert camo typ eller någonting. Man tänker sig. Men Iron Fist, så det är väl min klara favorit av dem. Jag tror det är häftigast. Ja, för när du visade detta man kunde se lag. Jag höll på att smälla av ju. Ja, men det är ju häftigt. Ja. Men det är ju det här light piping typ ju. Det heter det, ja. Ja, eller det här du vet när det är neonplast och så tar man ljuset där liksom. Och så, så att, lite illusioner och så här. Fräckt. Ja, lite roliga leksaker faktiskt. Något tips till folk som börjar samla Transformers nu. Det skulle jag väl vilja förmedla på något sätt då att man kanske inte behöver köpa allt på en gång utan att låta det ta sin tid lite grann. För saker dyker om och om igen. Det är ytterst få grejer som verkligen är unika. Alltså de flesta återkommer flera gånger om
Och det är roligare om det får ta sin tid också. Så det är många som börjar samla och köper jättemycket liksom ett par månader. Man märker de här Facebookgrupperna. Och sen kanske det går ett halvår eller någonting och sen ligger hela samlingen ute till salu. Och man får aldrig en liten tår i ögat så då liksom. Jag tycker det är tråkigt så det känns som att man bränner ut sig på så sätt liksom. Man går all in verkligen och sen, ja men det här kanske jag inte riktigt var beredd på att lägga ner så mycket tid eller pengar på liksom. Så att det är nog, ta det lugnt liksom. Det låter ta lite tid. Det blir roligare också. Hinna värdesätta varje figur lite sådär kanske. Det är jag själv rätt dålig på. Jag ställer dem kanske i skåpet så liksom. Ja, nu var det klart att bocka av. Så tar sig mer tid att uppskatta varje enskild figur. Tror jag. Ja, det här är en nyutgåva från någon gång på 2000-talet. Det här är en italiensk version av den första versionen som kom innan Transformers. Och det här är den italienska versionen av den som kom att bli Megatron. Fast innan det blev Transformers. Vad duktig du är! Men sen då i samma linje som han släpptes ursprungligen så fanns det ju en till en Browning pistolsrobot som då också heter Browning. Okay. Och den släppte de i Transformers först i Master Force. Sen då liksom. Där det går att skjuta, jag vågar inte trycka så. Ja, du kan ladda den med en pellet där liksom och så skjuter iväg och så. Men den är nog ganska vanlig i Sverige. Okay. Jag vet inte om den släpptes ju i Finland av Takara och sen i Italien också såklart. Men jag tycker alla mina har jag köpt i Sverige. Ja, det är så? Ja, absolut. Men jävla piller, jag tänker på när man köper andra så här He-Man och Sötersgubbar. Ja. Det här är ju ändå mer restauration och... Ja, alltså de är ju så mycket mer ömtåliga. Speciellt alltså den här blåa plasten är ju väldigt lik guldplasten. Alltså den går ju sönder väldigt lätt. Det är så? Så att det är ju rätt sällsynt att hitta en hel. De har ju ofta sprickor typ där man fäller upp fötterna och sådär liksom då. Men vad går kraven för dig då när du ska ha en sån här figur? Nej, men det beror ju på vad det kostar så liksom. Jag tycker det är väldigt roligt, det är en av mina favoriter så liksom. Så jag köper den gärna liksom. Men ja, nej jag vet inte, jag har nog inget krav så egentligen. Nej, så. Om priset är rätt så. Ja, då så. Ja, då vill vi se här. Jaha, men är det Devastator-delarna? Ja, precis. Men hur vet man från är det G2 där eller? Ja, precis. Och det är den orangea varianten som bara släpptes i en butikskedja i USA. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Men bröstkåpan är samma sak som ettan eller? Ja, kanske är någon nyansskillnad i plasten så liksom. Men den vanliga versionen är ju den gula som vi har här. Generation 2-varianten då. Den släpptes ju i Europa också. Men just den orange är lite svårare att komma över så de fick jag nyligen ett byte de två delarna där. Okay. Men det är en riktigt rolig figur där, vad säger du? Men den här Bruticus då, vad fan har du? Vad är det för färger? Det är Generation 2 Bruticus. Men, jaha, men du sa väl att den var svår eller fanns den ens så? Nej, den är inte så jättesvår. Men de färgerna så. Ja, men de är härliga. Men jag trodde det var bara någon Kina-skit när jag såg det först. Nej då, ja, men det är ju lätt att tro det. Men de flesta, eller många av Generation 2, speciellt de här återutgåvorna då av Generation 1-figurer hade ju rätt flummiga färger ibland. Det är bara färgerna, ingen metaller som ändras eller någon gjutning eller? Nej, alltså i Generation 1 så släpptes så många av dem med både vissa delar i diecast och vissa i plast och så liksom. Men jag tror metallen var nog helt utfasad då i Generation 2. För de sparar väl in på allt som gick redan under Generation 1. Men där har vi Bruticus original uppsättning så liksom. Jag retar mig på det för jag har ju känt dig i många år nu. Och du har ju tvingat in mig i detta träsket. Och jag har alltid drömt av... Nej, ja. Men du lät så långt ifrån eller? Du har alla combiner-delar och så eller? Nej, jag har inte en full combiner. Nej, men det är själva händerna och fötterna som har du väl? Det är alltid en gubbe jag saknar som Devastator. Då saknar ju Bull... Nej, han är i mitten. Långhåll. Ja. Och sen Bruticus då. Då saknar jag ju den stridsvagnen där va? Ja, okej, bra. Ja. Och sen Seakonst, då saknar jag 2 armar. Jag har ju båda benen. Så, och sen den här sjuksköterskan, vad är den? Sjuksköterskan? Den med Ratchet. Fast det är ingen combiner. Ja, det med Hots. Ja, okej. Där ja. Ja, defensor.
Ambulansen menar du? Att Ja, jag har ju den brandbilen mitten ja, precis. Och jag köpte ju cykeln av dig. Ja, Och nu hittade jag den lilla skåpbilsambulansen. Ja. Men då saknar helikoptern då eller? Ja. Eller polisbilen. Huvudet är ju inbyggd i brandbilen. Ja, är den där? Ja. Har jag den då? Ja, du har den. Om den blir trasig. Det var gött. Ja. Ja, då är den säkert trasig. Men vad kul och vad jobbigt ändå. Ja. Men det borde de arbeta mer med, liksom att det var inbyggt kan man ju tycka. Ja, det tycker man ju. Liksom. Men alltså de här huvudena, speciellt på Bruticus, det är ju sex är det. Ja, absolut. Devastator är en liten favorit också. Det är det. Jag har ju lyckats skrapa ihop en del av utgåvan. Det är den mexikanska utgåvan då liksom. Men det känns som många tycker det är en favorit, eller? Ja, men det är det nog. Det var ju den första combinen som släpptes. I alla fall i Europa och USA och så då. Och som introducerades i Transformers. Men vilket Transformer var det som hade en snutt så som med krok och... En snutt med, är det Erector? Nej, men det finns alltså det är en som heter så faktiskt. Va? Men han är ju en lyftkran. Det är en Micromaster, men jag tror inte han hade någonting. Ja, för jag såg på någon sån här från serien. Så åkte den alltså, nej, det vet jag inte. Men vad är det för? Du, Erik Strandqvist har du skåpet. Ja, precis, just det. Han gillar Overlord. Det gör han, ja. Ja, jag kommer inte riktigt upp i hans nivå där. Men jag har ju en uppsättning robot och så har jag 2 extra ben som blir tanken. Men jag känner mig rätt nöjd så. Ja, jag förstår det. Det var faktiskt. Jag vågar inte ge mig in i några budkrig där. Nej. Vad är det för lite tur vi jämte honom då? Det är Rotorstorm. Det är den helikoptern där borta. Det var det. Men det är en av de här nyare serierna så dödar Overlord. Rotorstorm. Vad snyggt. Det är lite sådär. Jag har tagit fram en trasig figur och liksom och satt där bredvid. Bara lite homage typ eller någonting. Vad man ska kalla det. Ja, du gillar och titta nu löst upp då. Ja, det är light. Nej, men jag skojar med Erik. Han var ju här en sommar och åkte på loppis. Ja, just det. Ja, och då hade jag ju 2 Overlord. Så då sa han, just det. Och så trodde han skämtade. Och det var ju typ 6-7 stycken. Ja, skitmånga. Han var mest i hela världen kanske. Men är det så ovanligt egentligen? Men det var ju dyrt ett tag, va? Ja, men det är det fortfarande. Men den dyker ju upp. Alltså det finns ju alltid någon på tyska eBay liksom. Den dyker alltid upp eller någon så. Men den är ju eftertraktad så den kostar ju mycket. Så komplett i okej skick säger vi då, eller som den då? Komplett är okej. Jag vet faktiskt det är länge sedan jag köpte min nu. Jag tror jag köpte lite delar där och där och så också. Men 2000 eller? Ja, något sånt. Ja, precis. Det låter rimligt. Nej, projektilen där, den svarta, var du fått den? Ja, men den är ju en donation av självaste. Vad gör man inte med kompisar? Nej, sluta nu. Men det var nog faktiskt det sista jag saknade. Så det var det? Eller om det är en radar också kanske som måste till. Hur ser du på framtiden? Rent kring mitt samlande? Eller? Ja, precis. Nej, men jag hoppas väl kunna lugna mig lite om man säger så då. För nu har jag ju rätt mycket av det som återkommer och som ofta säljs och dyker upp på Tradera och så liksom. Så de flesta jag vill ha har ju. Det är några enstaka fall av de här lite lättare figurerna som jag fortfarande saknar. Och sen är det såna här dyra exklusiva Japan-grejer och sånt där. Men det har jag liksom ingen tanke på att skaffa nu inom den närmsta framtiden. Utan det kan vara någonting som kan vara kvar och återkomma till senare kanske eller någonting. Men just om jag ska sätta något mål så skulle jag ju väldigt gärna vilja ha de flesta mexikanska varianterna då. De tycker jag är väldigt roliga. Så det är nog de närmsta framtidsplanerna jag har är att skaffa de sista jag behöver för att ha en så komplett uppsättning av dem som möjligt. Helt utan de här minsta minibotsen då som är svindyra och som jag inte tänker mig kasta in i. Den har jag väl köpt av Daniel Nilsson i gruppen tror jag. Men sen är det nog det andra från typ eBay UK och så. Mm-hmm. Här har vi ju de italienska. Eller nej, det är ju spanska förresten. Nej, men det är de engelska och skandinaviska och sånt släpptes ju liksom en classic.
Och så namnet. Men de spanska så hade de liksom Autobot och Triple Changer. Så det är... Vad föredrar du? Helt klart klassik då. Så målsättningen är den vann jag nyligen på tyska eBay då, så den har jag snart i. Tyska eBay? Ja, men det är rätt bra tips till. Vilket land tycker du i Europa hade mest Transformers och Blur? Det vet jag det inte. Går inte. Men det finns ju många, alltså det är jättemycket på engelska. Det är så. Alltså, jättemycket. Och sen tyska. Ja. Om man, med frakten och så är det ju väldigt fördelaktigt. Ja, Storbritannien och Tyskland. England är ju riktigt bra. Ja. Så att där har vi många. Den är ju sexy. Sludge. Ja. Sludge. Boxen skulle man väl kunna uppgradera någon gång i framtiden också kanske. Men det är lite solblek. Men jag tror nog du får sälja, för du har ju barn på gång. Ja, precis. Jag ser hur mycket jag måste offra. Ja, ja, precis. Nej, så att, jag saknar några stycken, men jag har väl hälften av de här Classics-lådorna i alla fall, skulle jag tro. Du vill ha alla en dag? Ja, men det vill jag nog. Varför just de då? Nej, men det är ju lite, alltså de här kom ju i början av 90-talet och sen tror jag i alla fall de levde kvar i Sverige ett tag till. För min första Transformer måste ha varit antagligen en sån här klassik eller en mexikansk utgåva av Astro Train. Men jag har tyvärr inte den. Jag har inte kommit över den. Men den gav du ju till mig också, den ju. Ironhide, ja. Precis. Men det var inte de som hade det fula huvudet. Visa någon som ful huvud. Alltså. Ja, titta. Ironhide och Ratchet. Vad var det för speciellt med huvudet nu? Så, huvudena är ju liksom säten egentligen. Från de här innan det kommer att bli Transformers. Så i Transformers-utgåvorna, nu ser man nästan inte det. Jag tror inte det går att fälla upp det. Men då var det liksom säten och så satt en liten förare där. Men i Transformers-versionerna så skippade de ju förarna liksom och satsade på intelligenta robotar. Så då körde de ett litet klistermärke där. Som det är intelligent. Ja, absolut. Men det måste vara en av de fulaste liksom. Men den är väldigt charmig. Ja, det är svincool. Det är liksom meck-känsla verkligen. Ja, men... Oj, nu är ändå det här skåpet. Visa den jävla flugödlan där. Swoop. Nu sa flugödlan. Det är ju den är ju rätt svår och den ser man ju väldigt sällan faktiskt. Den vann jag på italienska. Att den är hel, det är ju sinnessvårt. Ja, den är ju väldigt vanligt att den är trasig faktiskt. Både plasten, metallen och... Ja, jag vet inte om det är näbben ofta. Något fästet där och benen tror jag är rätt ömtåliga också. Men jag kände ändå att det var någonting man ville ha för att komplettera Dinobot. Du menar när du såg den? Ja, precis. Alltså, det var ju, alltså jag köper ju det mesta på auktion så liksom. Ja. Jag kommer inte ihåg vad jag fick ge för den, men det var liksom ändå överkomligt på något sätt. Men en sån är ju, det är ju en 2000 kronors grej, eller? Nej, inte riktigt. Den är inte. Jag kanske fick den för spä på lite. 300-400 kanske. Nej, vad billigt. Då får du 200 av mig då. Men sen har du ju 2 Grimlock, eller har du 3 Grimlocks här inne? 3 stycken har vi faktiskt. Vad är det för jävla... Då har vi Generation 1 har vi där. Och sen har vi här den första varianten som också tillhör den här Diaclone som var innan Transformers. Och den enda egentligen skillnaden är väl att vapnena, eller närstridsvapnen var kromade. I Transformers-varianten så var det bara röd plast. Och sen har han ju ett blått mellangärde, eller vad man kallar det då, istället för rött där. Så det, ja. Nej, men då har du ju totalt 1, 2, 3, 4, 5 olika. Det och det är ju Grimlock och sen har vi Generation, en av 3 Generation 2-varianter där också. 1 plus 2 blir 3 då? Ja, 3 stycken. Ja, men då så. Ja, men då är jag med på räkningen. Precis, här har vi fina Dinobotsen också. Väldigt snygg plansch som medföljde ett av de eller engelska numren av tidningen. Ja, den är sexy. Du gillade filmerna antar jag nu då? Med Mark Wahlberg. Ja, men jag tycker de är helt okej faktiskt. Ja, du tycker det? Som hatar dem så, men sen har jag alltid sett dem mer än en gång var. Men jag tycker liksom ändå det är typ värt biopengarna. Har du sett den nya också? Alltså den senaste? Ja. Du, jag har en fråga. Ja. Mark Wahlbergs solbränna. Tänkte du på den? Nej. Jag menar, han är ju typ vit runt munnen och så ser man vit kant runt hela pannan. Jag tänkte mest på roboten. Jaha, nej det gjorde inte jag. Marky Mark. Ja, Marky Mark. Han är ju 4 bröstvårtor ju. Han är född med 4 bröstvårtor. Grymt. Ja, googla det. Det är sant. Nej, men jag har 3. Har du det? Jaha, det hade du va? Nej, jag har inte på något sätt kanske.
Ja. Ja, fan, det måste vi se Vi kan sen. ta någon annan. Nej, ja, okej. Ja, då är du lätt där. Ja, du slänga in en bild här när vi var på fest en gång. Ja, just det. Det var ju trevligt. Ja, det var ju cool ju. Ja, precis. Kände jag mig hemma i den rollen. Liksom. Ja. Det var här för han som var en kviga. Så. Det var så kul när du valde maskeraddräkt. Först tänkte du ta den där nakna kvinnan eller mannen. Ja, just det. Ja, Och precis. sen var det Irish. Ja, fan, du kan ha bättre minne. Nej, ja. Men du valde ju kon i alla fall, för den hade djur. Ja, det var så fint. Jag var kvar den någonstans. Jag har väl på något sätt ändå placerat dem. Jag tycker det är lite fränare än de andra i det här skåpet då. Och vad ska vi säga? Vi har ju till exempel... ska vi se, jag kommer säkert ramla sönder den så fort jag rör den. Ja. Den här är ju lite rolig så. Det är ju från början Devastators. Jag vet inte om jag ska säga kompis eller fiende. Nej, kompis var det nog på något sätt. Devastator är ju 6 byggfordon som blir en stor robot. Och det här är 6 stycken tåg som blir en stor robot. Och det är äkta Transformers där? Det här är för-varianten då från Diacloud. Så att den här är väl från 82 eller 83 eller 84 kanske. Det var ett jävla snack om den här gruppen på Transformers va? Ja, men det är... Vad heter det? Det var ju någon som la upp någon till salu för länge sedan. Jag tror att det blev såld. Men sen Robert Köpsen, han har ju Transformers-varianten. Boxad i individuella boxar komplett. Och sen hade han nu nyligen köpt en tom giftset-box också som han fick fylla ut tydligen. Alltså han har börjat med Transformers sen. Ja, sett att han sålt mycket. Kul. Ja. Jag älskar när han säger, vad är han? Transformers? Alltså, ja, okej, ja, det är möjligt. Men, ja, nej, men, sen släpptes den också i Headmasters i Transformers i Japan då. Så den är ju med i de japanska, 2 av de japanska serierna i alla fall. Så. Men huvudet, är det ett garage eller det ser ju lite... Det är ju det här tåget faktiskt. Ja, det är tar några dubbletter faktiskt. Fy fan. Så att det är ju fronten på det här. Ja. Fan vad coolt. Ja, det är riktigt roligt faktiskt. Han fraktar sig själv så. Ja, på något sätt. Det är riktigt häftiga, ganska mycket mer komplicerade än Devastator också. Så man kan ju tänka att det kanske var därför de inte valde att lansera just den här. För det känns som att alltså Devastator har ju rätt mycket ömtåliga delar och sånt också. Som en dum vuxen tar sönder den så gör ju barn det med. Ja, precis. Så att... Nej, det var väl någon anledning till att de valde att inte släppa den. Någonstans i Japan kanske. Men riktigt rolig figur. Ja, den var ju riktigt fräck. Ja. Så det är väl en stor favorit. Jag har lådan till den någonstans också. Det är riktigt originellt så. Fyndiga var. Ja, jag menar det. Nej, titta. Ja, det är den displayen. Alltså, vad hade man inte gjort för att... fy fan. Nej, vad jobbigt att titta. Tänk så de har verkligen byggt upp den scenen. Jajamän. Och sen, finns den att köpa eller vad fan, displayen? Nej, utan det som medföljde var ju instruktionen. Ja, det får du inte göra. Det kommer en sån här vinylmatta. Nej! Oj. Men det är ju rätt långt ifrån den displayen de var där. Men jag tåget får inte ens plats. Det här materialet gillar man. Ja, det är härligt. Fy fan. Luktar det så riktigt cancer? Ja, det är nog huvudet på spiken där faktiskt va? Det luktar så här vindsvåning och plast. Ja. Oj. Men det här blir så rädd när man viker det ju. Ja, eller jag har nästan aldrig haft den uppe ett par gånger. Oj då, men vilken ära. Det jag tror. Den här är ju lite mer risigt skick. Just det. Lite väderbiten så liksom. Ja men, det gör ju inget. Typ från 80-talet kanske. Men har du i huvudet ju. Ja, precis. Det var ju inte på rätt gång men det var ju Anders Wassén köpte den där åt mig. Jag gjorde det. Vem var det som gjorde detta? Berätta lite. Men det var väl Erik Strandqvist i Transformers-gruppen där och så 2 andra var det väl, jag kommer inte ihåg nu. Men det var väl han som, jag tror han gjorde rätt mycket reklam för henne. Ja, det gjorde han ju. Det är riktigt grymt gjort. Det är väl 3D-printat här. Men de har ju satsat på den här looken man hade i serieföreningarna då. Så den kan verkligen slå ett slag för ifall man kommer över den. Riktigt häftig. Det var kul ju. Ja, det är verkligen. Drömmar kan slå igenom. Ja, precis. Den rekommenderar jag starkt. Ja, får du städa sen, vad jobbigt. Ja,
tar vi om ett år eller något. Det är så ja. Men så här har vi 2 till av de individuella tågen. Liksom. Räls också. Ja, de japanska föregångarna då kommer räls. Går det bygga ihop en rundning? Och... Ja, det går att koppla ihop dem till en rak linje. Och det går att snurra på det? Och... Nej, det finns inga böjar utan bara raka linjer. Nej! Tyvärr. Men det är en kul grej så ändå. Här har vi de här piloterna då också som kommer föregångarna. Oj! Med små metallplattor på fötterna så att de kunde fästa i sätena och så då. Men inte magnetiska eller? Jo, precis. Jaha. Vad coolt. Jag vet inte vart vi har metall på honom här nu i och för sig. Men det kanske Nej. Men det går i alla fall. Okej. Vi ser här. Här har vi också i och för sig... Här har vi en av delarna till Laio Kaiser då. Den visade där innan. Så ser han ju ut där i... Ja, så han ska se ut helt enkelt. Mm. Men den är ju jättedyr och den har betalat alldeles för mycket för. Men det är en sån häftig figur. Men du var bara tvungen att köpa den. Ja, men öppna inte den nu för du blir så ivrig när du blir... Ja, Vad kostar den jäveln då? Nej, alldeles för mycket. Det är så äckligt. Ja, jag har den inte ens komplett. Jag har köpt någon del där och någon del där liksom. När du säger så då låter det otäckt ju. Nej, alltså det är så. Kanske han är gjord nästan helt i guldplast också. Så oj, jobbigt. Ja. Men det är ju den. Ja, precis. Det är ju den. Det här är originalvarianten av den blåa som vi kollar på. Så alla finns i guld? Nej, utan det var bara han som var i guld. Och de andra hade andra färger. Vi kan se de här kanske nästan. Ja, nej, men det är liksom bara andra färger. Ja, så någon har klistrat dit lite här med, ja. Mm, precis. Och så lite instruktioner på häftigt. Ett asiatiskt språk. Jag hatar ju fråga om priser hela tiden, men jag gör ju den då för jag tycker det är intressant. Men vad är det dyraste du har här inne? Vad är det fullaste? Tror du? Det är väl helt klart den här i så fall faktiskt. Så om jag ser den köpt nu på eBay, vad kan jag ge max för en sån då? Han jag bytte den med då, vad heter det? Det är en kille i USA. Han hade ju 2 uppsättningar som han hade typ dubbletter. Fan, vilken gris! Och han hade ju båda dem då när vi dealade lite. Och han sålde nyligen den andra på eBay faktiskt. Så den saknade typ de individuella pistolerna till robotarna. Och sen hade den lite, jag tror inte den hade instruktionerna och mattan och sådär. Och du fick den finare då? Ja, jag fick väl den finare av dem. Men den andra sålde han väl för 8000. Fy fan! Och du... Ja, precis. Det var äckligt. Ja, det är riktigt äckligt faktiskt. Men vad går får du? Jag kan klippa bort sen. Ja, nej. Vi kan ta det. Ja, men jag tycker väldigt mycket om de här mexikanska varianterna. Och då har jag 3 av de här flygplanen här. Och det är också så här liksom, alltså, någon gång på 80-talet där så producerade ju Mexiko på licens då. IGA Plasticos hette företaget. Transformers och använde liksom billigare material och sådär och hade inte riktigt koll på färgscheman och så liksom. Så att det är en del roliga varianter som kommer från Mexiko. Och det sålde typ inte så bra där så att de hade ett rätt stort restlager som importerades till Europa i början av 90-talet. Typ när jag var liten då. Så antagligen hade jag väl någon sån i alla fall. Så de tycker vi väldigt mycket om. Ja, det är riktigt härliga faktiskt. Där hör du med på rösten till och med att du brann för det. Alltså, ja. Den roligaste är ju när lyckades jag komplettera här. Nu nyligen jag saknade dörrarna. Och det är ju polisbilen Prowl. Ja, det var från Jenny där med, va? När hon fick ju det som blev över på den jag köpte då. Men jag kan ta fram originalvarianten så då kan vi jämföra lite snabbt. Han är ju rätt mycket svartare helt enkelt kan man säga. Som man ser. Och sen är ju texten på spanska där också. Patrulla de Caminos Policia istället för Highway Patrol Police. Så det är väl en av de som särskiljer sig mest. Men det är ju riktigt härlig. Ja, det var ju, och det är ju tyngd i den här, va? Ja, det är jävla metall faktiskt. Så det var riktigt roligt äntligen få göra den komplett. Oj, ja, nu får jag inte ens lämna. Det är så otäckt med Transformers. Ja, de är lite bräckliga. Ja, det är de. Nej, så att det är de mexikanska varianterna kan jag väl verkligen rekommendera. Det är riktigt kul.
Vem hatar du i grupp? Nej, jag ska. Ja, vad röstar du? Nej, men. Då kuttar vi här nu. Går det bra, Stoffe? Ja. Bra. Det går bra själv, va? Ja. Eller du får säga till honom. Ja, men du känner att det blev ju inte så farligt som du trodde. Nej, men för mig går det bra så. Men det får gärna dirigera om Ja. det är något som är konstigt. Men vi kan ju... Vi är inga proffs och det... nej. Vi bara kör för fan. Ja. Du blir ju duktig för varje gång tycker jag. Även om jag kritiserar dig liksom. Varje gång.